Jag heter Suel Husseini och jag har drivit mitt Wayne's Café i 4 år nu och trivs väldigt bra. Vi kom i kontakt med Wayne's genom Wayne's franchise-sida. Kollade vi upp att de sökte franchise-tagare i Kalmar. Och vi tänkte att ett Wayne's Coffee behövs i Kalmar och här är vi nu idag. Först och främst skulle jag säga att man behöver brinna för det jobb man gör. Och man ska ge allt, även kärlek och, till sitt jobb. Sen behöver man vara driven, ansvarsfull. Ja, planering är ju väldigt viktigt med. Och man ska inte glömma att ha roligt med kollegorna och gästerna. Det bästa med mitt jobb är att jag trivs i den sociala omgivningen. Och det är väldigt socialt arbete att jobba med gästerna. Och det är det jag trivs mest utav. Varje dag är inte lika en annan dag när man jobbar i ett café. Och det tycker jag är väldigt spännande.